Hej och välkomna till en video om psykisk ohälsa. Jag har fått en diagnos för ångeststörning för några månader sedan. Jag har varit till en psykiater en gång och då fick jag diagnosen. Jag påbörjades medicinering med antidepressiva och jag ska till psykiatern igen efter sommaren och då fortsätter säkert utredningen om vad jag har för rubrik, eller hur man ska säga, vad min psykisk ohälsa har för titel. Förutom ångest så skulle jag nog också säga att jag är deprimerad. Symptom till depression är till exempel aptitlöshet, nedstämdhet, ingenting verkar roligt, orkeslöshet, ångest. Och här räknas det en depression om symptomen har pågått längre än 2 veckor. Ångest för mig är som mycket som ett tryck över bröstet som gör det jobbigt att prata och jobbigt att andas. Och jag blir skakig, jag svettas och så brukar jag också ha panikattacker. Jag har 3 gånger nu under kanske 3 års tid haft såna panikattacker att jag tror jag ska dö. Det har varit så starka fysiska symptom så jag har ringt till samjouren. För jag tror på riktigt att jag har en hjärtinfarkt och jag har farit in dit och de har tagit hjärtfilm på mig och blodprover som förstås inte visar någonting för att det har varit panikattacker. Så det har varit bröstsmärtor. Jag har inte fått någon luft. Jag har knappt kunnat prata för att det är så sjukt. Jag har inte kunnat sitta i still. Och jag har fått panik för jag tror jag kommer dö. Ja. Men så brukar jag också ha lindrigare panikattacker som jag oftast har fått här hemma. Men också på studerandeevenemang där det har varit mycket folk. På en festival har jag en gång fått på ett bröllop. Och de panikattackerna är mer som kanske en blandning mellan psykiska och fysiska symptom. Att jag börjar alltid med att mina tankar börjar rusa iväg. Och det blir helt orimliga. Typ att det kan vara minsta lilla sak och det känns som att världen håller på att gå under. Och jag får tungt att andas. Jag börjar gråta hysteriskt. Och det svartnar för ögonen. Och sen blir jag spänd i hela kroppen. Och så då panikattacken släpper så blir jag skakig och tom. Och det känns som att jag typ inte känner mig själv. Jag hade fått en fråga om hur jag gör för att slippa de här panikattackerna. Och jag vet som inte riktigt hur man ska, eller jag läser till sjukskötare så jag vet ju vad man ska göra. Men då man själv är i det så är det som så svårt för man tänker inte på det då. Utan man är som så in i panikattacken. Så man kan som inte tänka klart. Så då jag väl har en panikattack så har jag jättemycket hjälp av min sambo som hjälper mig att lugna ner mig. Annars så är det nog mest förebyggande åtgärder jag gör. Och det kan till exempel vara att då jag känner att jag får ångest så måste jag acceptera att jag har ångest. Vilket jag är dålig på. Jag kör ofta bara på. Jag har så svårt att skilja på vad jag vill och vad jag orkar. Ja, men jag måste som acceptera att jag har ångest och vad är den ångesten. Och gärna, ja, och gärna prat med någon om han är ångesten. För då lättar han. Så mitt bästa tips är nog typ att prata om vad han är. Som försök ta reda på han är ångesten, varifrån han kom. Eller om man bara har generell ångest så också som bara pratar med någon och berättar att man har ångest. Och personen man pratar med så är ganska bra som att kanske berätta åt personen att man kräver som inte att de ska bota en på något sätt. Utan att allt de behöver göra är att lyssna. De behöver som inte vara någon
experter eller vet, säger rätt saker eller någonting, utan huvudsaken är att de lyssnar och försöker förstå. Så här är nog mitt bästa tips för att undvika panikattacker. Att man pratar om, pratar och berättar för folk om man känner någonting. Det brukar som hjälp, att som bara få ut det, så då får man som en trygghet att man är som inte ensam. Just att folk runt om sig, runt om en vet att man mår dåligt. Och därför också förstår de ju, till exempel kompisar, så är det bra att vara ärlig. Att de vet att man mår dåligt, för att då tar de inte illa upp om jag inte orkar träffa dem, om jag inte orkar prata. Så har jag nog hjälpt jättemycket att vara öppen med hur man mår. Vad annat ska jag berätta om psykisk ohälsa? Ångest har jag haft så länge jag minns. Blivit mycket mobbad då jag var liten, för hur jag ser ut. Och har klarat mig ur det genom att börja få bekräftelse genom att prestera bra. Eller att vara en clown, att vara rolig när folk skrattar åt mig. Så det var min bekräftelse. Så det är väl också en orsak till att det har blivit brutit ut som nu, eftersom att jag har så länge gått och hållit det inom mig. Och låtsades som att det inte är där. Och panikattacker har jag haft sedan typ ettan i gymnasiet. Så jag blir typ 6 år nu. Och jag har sökt hjälp via kurator, skolkurator. I gymnasiet for jag till skolhälsovårdare. Därifrån fick kontaktuppgifter till psykolog som jag kontaktade. Gick hos psykologen några månader. Ansåg att jag mådde bättre, så jag slutade gå till psykologen. Så var jag utan, så tog det kanske 1-2 år tills jag började, mitt mående blev igen sämre under de här åren då. Så jag sökte hjälp igen och då sökte jag mig till en ungdomsstation här i min stad i Vasa. Och där går jag ännu idag på stödsamtal. Jag har varit med i samtalsgrupper, där har jag gått till min psykiater också. Nu äter jag då medicin som jag tycker har hjälpt. Jag har inte haft så jättehemska biverkningar heller, utan jag har haft såna biverkningar som jag har kunnat klara mig igenom. Jag har haft till exempel svettningar, trötthet, men här har jag på, som ändå varit trött. Mina självskadetankar har blivit mycket starkare under början av medicineringen. Att jag riktigt som hade lust att skada mig själv. Att då jag typ så en kniv, så hade jag som riktigt lust. Likadant som att man kan vara snål på godis, så var jag som snål på att skada mig själv. Jag har skrivit slutarbete också om antidepressiva, så jag har varit väldigt medveten om alla biverkningar. Och därför har jag haft bra med verktyg att som chili på biverkningar och mitt vanliga mående. Och jag har berättat för mina anhöriga närmaste också om att jag tar medicin, om olika biverkningar som kan uppkomma och att de ska säga till åt mig ifall om de märker några biverkningar. Om de märker något som är annorlunda med mitt mående. Så ja, det känns som den här videon blev en massa småplock nu. Att jag hoppar från sak till sak. Men det är många som har kommenterat och sagt att de vill jag ska prata fritt om ämne. Men jag hoppas ni på något sätt ändå kan hänga med i vad jag berättar. Och som sagt, jag vill vara öppen om min psykiska ohälsa. För att öka förståelse och minska stigma kring ämne. Så uppstår det några frågor, så det är bara till fråga. Jag ska försöka svara på allting. Att jag vill vara väldigt öppen om allting. Så om ni vill se mer videon om psykisk ohälsa, så får ni skicka frågor eller skicka tips på vad jag ska prata om. Jag kan ju också filma någon film där jag kan reda ut lite begrepp kring psykisk ohälsa. Har ju
skolats för det då jag går till sjukskötare. Så jag anser att jag har ganska bra kunskap kring ämnet. Så vad som helst för frågor som dyker upp, så är det bara att ställa dem här under i kommentarsfältet eller skickar på Instagram. Det var det för den här filmen då. Hej, så ses vi i en ny video sen någon gång. Hej då!